Min kollektion heter I längtan finns jag kvar. Och det handlar egentligen om min musa som heter Per som levde i Falu koppargruva. Jag heter Maria Hedmark, är 23 år gammal, kommer från Karlstad men bor nu i Borås. Jag designar herrkläder och försöker få fram nya silhuetter och nya former att jobba med herrkläder. I den här kollektionen har jag jobbat med bara stickade material. Jobbat med till exempel högtalarkabel som har koppartråd i sig. Alla material gjorda av mig och även färgat dem. Jag har alltid varit väldigt intresserad av att teckna och av form och inredning och kläder och allting sånt där. Ja, förväntningen är väl mer så många som möjligt ska få upp ögonen för det jag gör.